Ja, Karin är ju här för att lära oss det här med julkort. Först och främst, julkort. Skickar man fortfarande julkort? Jag gör det och min mamma gör det och sen är det några till i alla fall. Ja, tack och lov. Ja, för det är mysigt. Det är kul att få. Ja, det är så himla härligt när det bara dimper ner något handgjort i brevlådan. Mm. Ja, alltså jag tänkte just det handgjort känns som att det är lite... Jag kanske låter hemskt nu, men just de här lite opersonliga man har köpt i butiken och så skriver man bara under med sitt namn. Det är kanske inte jättekul. Det är för sig, tanken är ju fin. Ja, nej, men det där handgjorda, det liksom värmer lite extra, måste jag säga. Och därför är vi så glada att du är här. För det är handgjort verkligen och hållbart också. Ja. Absolut. Jag har utgått ifrån i år, det brukar jag i för sig göra, med sån material som man redan har hemma. Ja, visst. Gamla tapeter har jag hemma alldeles för många. Tycker mina barn i alla fall. Och såna här kartonger släpar man ju hem liksom också lite för ofta. Eller skokartonger, du har köpt en lampa. Det är ofta väldigt fint papper i dem om man tar sig en lite närmare titt. Det är liksom superfin kvalitet och lite lyxigt sådär. Precis, och istället för att liksom trycka ner allting då på återvinningscentralen så kan man ju faktiskt göra någonting av det. Bra, okej. Men visst är det så att kartong, det är det du har som bas i alla de här korten? Absolut, alla kort. På den sidan i alla fall. Visa lite grann. Men här är någon kartong. Så här har jag bara gjort ett snöre runt med en liten label. Jättefint. Här har jag använt en pepparkaksform som jag har doppat i lim. Och så stämplat så. Strött lite glitter på. Och hur lång tid tog du att städa bort allt glitter sen? Nej, men det gör man. Man får vara proffs. Man har det kan på få komma hem till mig under. Ja, men jag har inga treåringar hemma just nu. Nej, men och så vidare. Här har jag gjort ett potatistryck. Det tycker ju folk är lite skoj. Gjorde man på dagis och så. Men man kan göra väldigt snygga potatistryck om man anstränger sig lite grann. Den här tycker jag blev väldigt stilig till exempel. Väldigt snygg. Stilistiskt. Mm, stiligt. Inte något kladd här inte. Nej. Ja, och här så är den här. Där har jag använt en sån här pepparkaksform som jag har istället för pepparkaksdeg använt till att trycka ner i en potatis. Och då får jag som en jättefin stämpel. Okej, och så sätter du lim på den då? Lim på den och så återigen glittret. Och det blir ju otroligt. Jättesnyggt. Men det var jättefin håll till den. Ja. Att de verkligen får en snygg bild på den där. Tjusigt! Och dessutom här borta på flyen då så ser vi också lite tjusiga julkulor då av de här. Eller hur? Tapeterna. Ja. Eller ja, vad man nu har. Vad man nu har, det kan vara förra årets julpapper eller en tidning, börsnoteringarna eller vad som helst. Exakt. Som är mönster på, som blir lite kontrast till det här svarta. Och det svarta, det här är bara vanligt sån här. Just det, och den här kan man då skriva någonting absolut, skriver du något trevligt där, något personligt. God jul, gott nytt år. Det är väl... Till vederbörande. Och sen är man klar. Ja. det är bra. Men, det här vill vi ju liksom testa lite grann. Det ska ni få testa på en gång. Ja. Vi börjar lite grann. Ja. Nej, men så här är det, jag har ju... det här är ju för konstimogäng, men det är så underbar... Har man inte en sån här, vilket kanske inte varenda i Sveriges befolkning har, så kan man ju köra ett glas och rita en rund kula lika väl. Men det här är så här att man, om du håller den här upp och ner, så kan du liksom pricka in vilken del av mönstret du gillar, om det är någon speciell blomma eller så. Och så bara... Där vill jag ha den. Ja, där. Fast det vill du inte, för det var inte riktigt rakt. Det får du göra. Men får välja själv. Det där såg bara du, kan säga. Okej, men då fick vi lyxhjälp här nu. Med men, okej, den var ju väldigt ball. Den känns väldigt... Men det känns, det Soraya. Känns, men, den här. Men jag tänker också på den här apparaten. Den känns liksom yrkes... Jag vet. Men jag håller ut den. Så tar du den där. Jag har haft väldigt mycket skoj med den där och jag tänker fortsätta ha det i framtiden också. Men du ska änd upp till det. Ja, men vi fortsätter att pyssla med det här så återkommer ju du, Karin. Vad funkar bäst? Så, är det den du vill ha verkligen? Vad sägs om den här blå partiet? Förlåt att jag tar över här. Vi håller på ett tag till. Karin, du är här och lär oss att göra hållbara julkort. Japp. Och det här med potatistryck, det gör du. Jag vet, det ligger mig varmt om hjärtat. Mina föräldrar var bildlärare, så det var en jädra massa potatistryck under min uppväxt. Men jag tycker det är lite sport att få det att se så där proffsigt ut. Inte så här som när barn gör, utan när vuxen gör. Designer dessutom. Det är kul också med potatistryck, för man kan liksom massproducera. Man kan göra när man väl får upp snitsen, så har man liksom till hela släkten och alla kompisar. Men jag förberedde lite med den här vita, så de inte färgerna glider ihop. Och så har jag gjort en med potatis. Absolut. Och här har vi en liten potatishatt som är tillskuren enligt konstens alla regler. Och så duttar man på där. Ja, jag målar på mig. Målar på. Och det här är också sån här, den här färgen
hade jag hemma. Det är sån här provburkar till tapet. Alltså vanlig. En vanlig väggfärg. Ja. Du, vad bra. Det har jag massor hemma. Ja, men du ser. Det är bara att köra igång när du kommer hem då. Och då är tricket att inte ha för mycket då, så ja, att det kladdas ut? Ja, lite eller? Så. Och det, men det är lite spännande. Det blir inte lyckat resultat faktiskt alla gånger. Inte ens för mig. Så när du prickar rätt nu också? No pressure. Nej. 300 000 tittar just i denna sekund. Okej, då gäller det att typ sitta där den ska, den här lilla hatten då. Nej! Ja. Den är väldigt gullig. Lite sne sådär. Nu så. En direktsändningshatt. Jo, men och sen var det där med att det skulle vara personligt. Ja, precis. Ja, nu har du, det var där du hade topsen till. Här ska du se topsen. Mm. Det är ett jätteschysst sätt att få fina prickar. Ja, såklart. Var, kolla hur liksom, exakt det blir. Jag blir lite pyssesur. Ja, den här ser ju lite full ut nästan, men... Ja, vad fan, han har varit på glöggen. Det är skönt att även experten... Att det inte blir liksom perfekt, nej, utan liksom personligt och fint. Du, vi höll ju faktiskt på att pilla här under pausen. Ja, alltså, ni jobbar på jättefint. Apropå perfekt, här har vi då Karins perfekta och här är min mindre perfekta. Det var inte så lätt att få till den där rosetten här. Alltså, det var svårare än man tror. Men Martin, vill du göra ett försök? Den här, den gör jag hål med. Den gör du hål med. Och lämpligt julkuleställe. Det är någonstans. Fast nu gör ju du upp och ner. Du är så rolig tycker jag. Det måste ha något andra håll. Det märks att vi pysslar ofta. Vi har inte så bra koll på det här. Men den här var ju lite rolig, för då tar man ju vilket papper som helst, klipper ut, klistrar på en liten dutt där. Har man inte en sån här proffsdistans så kan man ta ett glas och rita, får man en cirkel på ett mönstrat papper. Har jag inte en sån grej hemma? Kan jag ta någon? Ja, då kan man ta en nål eller vad som helst. Ja. Och sen ska du då trä igenom det här lilla tjusiga snöret. Och nu har jag tagit ett alldeles för stort snöre. Nej, inte för stort, men lite krångligt, för det kommer ju frasa sig lite. Ja, då tar vi inte vad det. Vad sägs om att ta ett sånt här lite enklare? Ja, då gör vi så. I all välmening. Vi har ju inte hela dagen på oss. Det är tur att du är här, Karin. Ni kan fortsätta prata, för jag kan inte göra två saker samtidigt. Jag var lite nyfiken på den där med kulorna där nere. Den här? Ja, är det också bara vanligt papper som du har klippt ut? Ja, det är vanligt papper som jag har. Det är mindre stans jag har i alla möjliga storlekar. Det är klart du har. Och så stansar jag ut i det här också, såna här sköna klassiska julpapper. Perfekt, blanka. Och så blir det så där. Ja. Jättetrevligt ju. Ja, och det, men då har du också målat den här kartongen med den här färgen eller något? Nej. Det är en svart kartong. Alltså det var en skokartong. Ja, det är riktigt precis. Allting är bara, jag har inte målat någonting. Då är det också tidsbesparande. Här har vi en annan variant på cirklarna. De här cirklarna är jättekul, de kan man använda. Ja, men båda vi blev lite sugna på en sån här stansare. Ja, precis. Jag visste inte om att det existerade. Men... kommer inte ångra dig. Det är jobbigt. Hur går det? Jo då, jag ska bara få till den här knuten också här. Och det var faktiskt rosetten. Inte så lätt, rosettknuten. Min lägger sig åt fel håll. Den liksom blir... Men vad är tricket? Man får prata med dem liksom, lite grann sådär, när du skärper som dig. Som sina växter. Nej, men det är lite pill bara. Fast det där, men... Ja, men bara lite grann. Ja, men det är i alla fall en rosett. Men varför blir det inte så snyggt som där du gör? Jag förstår inte, hur svårt ska det vara? Nej, men jag hade lite mer tid på mig faktiskt. Liksom... Jag mäcka lite med dem, vred lite sådär. Fram, pilla så lite hit och dit. Okej, okay. Titta, nu skriver jag också. Goodie. Men det är ändå väldigt fint att få ett handgjort julkort. Då blir man ju glad. Ja. Och du är en sån som skickar, du skickar många julkort. Ja, jag skickar många julkort. Ja. Lite färre ju dyrare portot blir. Det är lite tråkigt. Det är lite tråkigt. Ja, faktiskt. Men så är det. Ja. Men det är en tradition som jag var liten och den tänker jag fortsätta med. Som sagt, det är ju väldigt mysigt när det dimper ner ett kort där. Ja, och du var... i brevinkastet. Ja, du skrev bara god jul och gott nytt år. Ja. Det var till mig själv. Och personligt. Ja, men sen kan jag skriva till något namn där. Lite, helt valfritt vilken man vill göra. Här hade du också en fin med ringar. Ja, återigen, precis. Återigen, cirklarna, snören från förra året. De ska man spara. Verkligen. Bara klistra på där. Alltså, jag blev inspirerad. Verkligen. Det kändes faktiskt enkelt till och med för oss. Eller hur? Riktigt kul. Tack så mycket för inspiration, Karin. Ja, och god jul. Det är tidigt att säga det, va? Ja, men vi är på god väg. Ja, vi är på god väg. Tack snälla, Karin, för att du kom hit och inspirerade oss. Vad händer framöver här?